Så här bor vi. Sitter pappa. Goddå. Vi bor hos Tord Persson och hans fru Bett. Vi bor i ett jättefint hus. En uthus här som är högst jättefin kvalitet på allting. Sen har vi varit hos Lars-Åke som är 80 år. Som ska vara Viktors lärare i 2 dagar. Som vi har varit och hälsat på nu och pratat med honom en halvtimme och sådär. Ska du köpa flugfiskespö för 10 000 också? Ett split kind spö i bambu. Mm. På 70-80-talet var det finaste spö man kunde köpa, flugfiskespö. Otroligt fint. Vi köper ett par till stycken. Ja, nej, men annars så är det väl som det ska vara. Taggad på fiske. Det är där borta jag har fiskat. Vad fin. Vilken kväll det blir. Ja. Ja, jag vet. Det är inte omöjligt här uppe, där är det lugnt. Nu. Kände som jädra för. Nej, den går. Så. Ja. Borde det där. Ställde sig under stenen. Kul. Då blev man väldigt fin. De står här vid stockarna. Muskelminne satt i. Jo. Eller hur? Ja, det var jättebra jobbat. Såg bra ut. Klart det gör. Skål för fan. Skål publiken. Jag har fått 3 herrar och Viktor har fått 2 borrar. Hur många bilder har vi på dem då? Ja, hur många fiskar har du fått då? Nu kommer man sen kopp kaffe här. Mört. Fisk för kameran.
Åh, där! Ytugg! Ja, det är det. En gädda! Ja. En fin! Nu fiskar för idag. 5-10 abborrar, en gädda, en stjärna och förmodligen en harrelöring på. Bra betyg tycker jag. Fan! Ja. Jajamän. Vad roligt. Släpp det, jag hade den på.
mycket här.